Légy újra! És ezt mondjuk most így állalunk még a... Funkálá! Szóval én egy ilyen nagy fitténszert, hogy jobb szív szólt én a szinten. Simon, are you here? Help, oh my god, so I'm gonna fix it, okay? Jag fixar det. Jag vet inte vad det är. Så jag så känns det nu att det är mer någonting med kablen än att det är min syn. Ja, skittråkigt. Det betyder väldigt mycket att jag kan spela på mitt instrument. Ja, alla som väntar, ni har väntat nog. Då kommer nästa låt. Alla som väntar, tack. Han killen som har köpt synten, han kommer från England, han fattar inte när jag säger att det är ett jävla skit. Nej. You understand what I say, Simon. Ja, men så här är det, att vi tänkte att vi skulle köra en helt ny låt, i alla fall som ingen har hört tidigare. Jo, jag och Marina. Och det är faktiskt så att det är inte en av våra låtar, utan det är en fantastisk artist som vi gör en liten cover på. Och den kommer här. Och här ska vi känna igen där. Ja, den här låten har Gary Newman gjort. Härligt. Ja, det var sista gången vi körde den. För här stod en kille och gäspade. Så det var fin feedback. Aja baja. Ja, men vadå? Här kommer en skitkul låt ju. Varsågod. Jag blir helt... Jag tar ett solo till. Tack så mycket. Vet du vad, Ola? Det är den boxen där nere som jag fel på. Did you hear that, Simon? Is the computer, eller the thingy där, down there? Ja, men här kommer min favorit. Varsågod. En härlig grej är att det inte står någon så där ute. Så det känns lite grann som, oh, det är vår kväll, härligt. Alltså, vår kväll. Ja, men vad fan. Alltså, vi tar en på hemmamålet igen. En till. Tack. Det kanske finns någon som undrar, tar det inte slut? Nej. Det gör det fan man inte. Tack så mycket. Kvällens ord får bli Mauge. Här kommer nästa låt. Okay. Innan jag körde hit så sa min son, gör nu inget pinsamt, pappa. Jag har fyllt den kvoten. Nej, ingen fyllt den. Den tyckte Christer Björkman var skitdålig. Så han valde något annat. Så fick jag gnällt över det. Ja, men hallå, det kommer ju skitbra låt ju. Men påminner mig någon kör. Som jag sett i en film någon gång. Jajamensan. Hon var ett liten. Tack. Tar det aldrig slut? Jo, det gör det. Men inte igen. Här kommer låt. Ja, okej, kör vi. Härligt, spontant. Och satan. Jag tar med mig egna kablar nästa gång, Ola. Här kommer faktiskt sista låten. Och så boom, kom, va? Ingen förvarning, nix, ingen förvarning. Här kommer sista låten. Jag är helt utan ord. Fy fan vad roligt av allt. Tack, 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 tack.
Tack så hemskt mycket. Nu ser vi det här går. Steve, har vi 5 minuter på oss? Shit, vi kör 5 minuter till. Här kommer 2 låtar. Fy fan vad det var bra. Allt kan hända. Men det är kablens fel. Och nu är det så här. Ja, det var inte det bästa vi hade gjort i och för sig. Men det hör till, vi tänker lite grann så här. Det är inte en pågspelning utan ett fiasko. Där hade ni fiaskot. Och det var helt förberett på så ni vet det. Nu kommer sista låten, och det är sista låten. Härligt. Tack. Förlåt, och tack så mycket för att ni var här.